Vad har dagen bjudit på idag? Det startade med en femma svett ungefär upp till Ymergården som fördrink. Förutom att det är Boråsveckan, volontering, femte dagen, så kommer även Lisa Miskovski till Borås. Det är torsdag kväll idag. Jajamän. Och här står vi och väntar på att dra iväg till Ymerstugan. Och nu har vi alltså cyklat upp till Ymerstugan. Moderklubben. Välkommen till modermodemet, hjärtat i hårddisken. Ymer. Det är alltså asamytologin. Och det var Ymer som bar upp världen. Och precis som Ymer så bär orienteringsklubben Ymer upp hela orienteringssverige. Och till förrätt, innan träningen, så bjöds det på en kryddig kontrollutsättning. Kommer alltså Jonsson här? Vad har Jonsson gjort? Vad har Jonsson gjort? Nu har jag satt ut kontroll. Ja, ja, ja. Redo för dagens träning. Hur glad han är när han har satt ut kontroller. Happy time. Malin har enligt Sägner svårt att konkurrera med kontrollutsättning. Nej. Nicke är inte bara med och tränar idag utan har även satt ut kontroller. Därmed tangerar han Antons rekord. Han är i kapp. Får vi se om han går om också. 6 träningspass. Måste ha lite konstiga djur också i hagen. Projektets första pappa. Pappan som springer för moderklubben. Jag är fostrad i Älvsborg, värvad till Ymer. Pappa håller kvar i elitverksamheten i Älvsborg. Elit? Ah, ja, okej då. Jag ser ganska bra ut. Bäst i Sverige för fotboll i alla fall är de ju. Ja! Vem är det vi står med här? Ja, det är en orienteringsmupp. Kenneth Ölund heter jag. Hur känner man igen en orienteringsmupp? Sån här konstig dräkt, halkiga byxor. Ja, och så har de sån här orienteringshål här. Ja, man får inte ha hål i byxorna, men jag har det i alla fall. Och vad är det du gör just nu? Jag har tagit kort på er två. Det såg jag aldrig. Får man göra så? Precis. Ja, det får jag. Så lagt det på Facebook så att ni är redan ute på Facebook nu då. Like. Ja, ja precis. Du låg på marken och han stod bakom. Det ser inte klokt ut. Gör ni så jämnt? Och till huvudrätt så blir det 3 stycken friterade fjärilsvingar handplockade från boet. Serverade på risigt kartblad. Alla Jonsson. Efter träning kan man ta en recovery-dryck. Vilken fantastisk banläggare Jonsson är. Ja, det är så himla mycket som händer idag. Det var 25 kontroller, man var tvungen att hålla tungan i rätt mun hela tiden. Ena personen där, andra personen här och så. Det är mycket att läsa på och det är tjockt i skogen. Mumma! Borta bröt är bra, men hemma bröt är bäst. Ja, precis. Här är dagens andra pappa. Och jag har fått lära mig vänderot och ögontröst. Det var någon i Hedare som lärde mig det. Det var jättebra. Men ja. Du John? Ja? Jo, det gör inte om någon va? Vad de gör då? Om vi skojar med den. Det gör inget om du skojar med den. Nej. Vad är det som händer här i Ymer då? Hur gör man för att träna med Ymer? Träningen i Ymer har sin centrala punkt på ikymer.se/OL. Framförallt har vi ungdomar, ganska många ungdomar mellan 8 och 13, 14. Sådär, då kommer man hit en torsdag klockan 18 i Ymergården. Samma vecka som skolan börjar i år så börjar vi den här hösten. Så gör man. Kommer man hit. Gör det! Be there or be a mupp. Inte orienteringsmupp alltså. Nej, en vanlig mupp. Vanlig mupp. Och en vanlig mupp, det vill man inte vara. Nej. Säg hej till publiken. Hej då. Missa inte världens längsta långbord på torsdagen på ringen. För alla som bor i Sjöradsbygden normalt. Ja! Ja! Oh, till efterrätt så bjöds det på en trevlig visit till staden. Borås, Borås. Ja, då har vi tagit oss ner hit på torsdagskväll i Borås. Ja, och istället för att knalla hemma så knallar de ner hit till bygden och precis som de gjorde på knallbygden när de begav sig. Och det har vi gjort idag. Och idag har inte någon mindre än Lisa Miskovski
varit här och spelat på stora scenen i Borås. Utmaningsdags! Nu är det alltså stensaxpåse här med lite ortsbefolkning i Borås. Bästa tre. Fight! Nej! Det är 2-1 till Jonsson då. Då går Jonsson vidare. Fight! Då är det alltså final mellan Jonsson och röd dam. Linda! Fight! 1-1. Oh, ja! Så Jonsson vinnare i lokalbefolkningens stensaxpåse-turneringen. Slå upp det i nationalen så kloppar det in om ni kan. Nu ser man att vi är orienterade. Vem annars sitter på en uteservering i typ sån här jacka, en blå, en röd och en gul och sitter så här och ser allmänt tränad ut? Det är bara orienterare som gör. Det är ju det. Och imorgon knallar vi vidare till Olsfors då det blir träning med IK Omega, Jonssons moderklubb. Det ser vi fram emot. Videobloggandet fortsätter precis som vanligt. Och gå gärna in på Facebook och dela och likea videobloggarna. Vad händer då? Du kan vinna en hotellvistelse. Norska fjällen, 2 personer, dubbelrum, 2 nätter. Mm. Där ingår frukost. Man får även ta med sig matpaket. Ah, när man är ute och vandrar i fjällen. Vad var det vi skulle göra för någonting för att vinna? Det är like och så del på ansiktsboken. Klart. Slut. Ja, det är slut nu. Slut. Good night.